Ett, kör! Bror, du ska inte skratta! Spräng! Vad skrattar du för? 3, 2, 1, kör! Vad? 3, 2, 1, kör! Ett, kör! Jag kan bara inte, jag samlar mig! Ett, kör! Vad fan var det där? Luke, man lär dig flyga! Ett, kör! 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 Vad gör du? Ett, kör! Vad slänger du den på mig för? Och du biter din tunga. Vad kan mer gå fel? Jag svär på Gud. Jag har slutat vinna, okej? Jag har bara att göra...